Trollfabriken, Lars. Har du sett några troll, Lars? Troll. Nu dygnar vi på här, Lars. Trollfabriken. Katter som är små, det är för katter som är stora. Katter i alla färger, svarta, gula och så blå. Nu är det tört, Lars. Lilla Fridolf. Lilla Fridolf. Fridolf har lite grann. Vattna så ska gro, vet du. Den må gro. Så är det. Massor att sätta fortfarande. Plats, jag har plats en lucka här då. Så jag ska sätta där.
blir varmt här inne, Lars. Inne i, här inne blir det varmt. Fruktansvärt varmt blir det här inne. Ska du veta, Lars. Det händer nog på att tomaterna blir grövre. Lite grovlek på dem, det gillar jag.
Jag ska låta Lars få lyssna på vattnet. Här Lars, har du. Lilla Fridolf. Lilla Fridolf, han saknar min röst, vet du, min underbara stämma Lars. Han berättar, jag ska lära dig allt jag kan, jag ska lära dig allt jag kan. Hör du? Jag ska lära dig allt jag kan, Lasse. Det är sant, nu duger det. Nu skiter vi i det här. Så roligt är det inte. Jag har ju en massa vatten här också, men det är inte så viktigt. Ja, det är fuktigt så det kommer upp nog. Jag satt grönkål och tomater där. Sant. Den där lilla där ska jag satt jordfrön. Det är det viktigaste. Så det kommer upp några jordgubbar. Ärter kommer upp. Ja, det är fukten. Fukten som sagt. Mont Everest. Mår du Lars? Det var ovanligt tyst nu Lars. Då får han spela och gnälla för att han inte säger något. Nu är det som det är Lars. Nu kan vi det här. Hej då.